Där är vi. Där har vi. Nu ska vi titta på multiplikation. Multiplikation. Så hur multiplicerar man? Till exempel 27 multiplicerar med 3. Hur gör man då? Utan miniräknare. Man kan börja 7 gånger 3, först 3. Precis, det finns som heter uppställning. Man kan ställa upp så här, 23. Alla fattar? Ja. Okay. Man börjar med 7, man börjar till höger. Jag vet inte, ni som har andra språk, så kanske ni börjar från vänster istället. Men för här i Sverige så börjar man från höger. Så har vi, man börjar med 7, multiplicerar med 3. Så är det 21. Så skriver man en tal här. Ja. Och 10 tal där. Ja. Sen 3. Om ni ska inte prata, kan ni vara snälla och stänga mikrofonen? Ni kan sätta på när ni vill prata. Tack. Och sen 3 gånger 2 är ju 6. Plus 2 är ju 81. 8. Alla fattar? Ja. 23 multiplicerar med 8. Utan miniräknare. Så vi har 53. Multiplicerar med 8. Så har vi 24. 3 gånger 8 är 24. Så har vi en tal här. Och sen 10 tal där. Och vi har 40 gånger 2, plus 2, det är 42. 424. Okej. Okay. Nästa. Det är 26 multiplicerar med 29. Då multiplicerar man 26, multiplicerar med 29, vi börjar 9 från höger hela tiden, så 9 multiplicerar med 6, 24, så har vi 4 där, 5 där, sen har vi den, 9 multiplicerar med 2, är ju 18, plus 5, vad blir det? 23 och sen 2 multiplicerar med serie 12 och då skriver man inte här, inte under 4, man skriver under 3 istället. Så har vi 12, vi har använt det redan, så skriver vi 1 där, sen 2 gånger 2 är ju 4 plus 1 är ju 5. Där vi adderar vi efter det 4 plus 5 och sen 754. Frågor? Frågor? Inget. Inget?
Okay. Let some hands. Multiplikation. Alam mo na yon. Multiplikation. Maths. Of children. Kan nogon stänga sin mikrofon så att det blir inte för mycket här. Okej, så har vi till exempel om vi multiplicerar, vad blir det? Nick, Nick. Yes. Kan du visa oss vad heter tavla? Jag vill förklara lite om multiplikation, allting. Jag kan inte se en. Jag visar tavlan. Jag visar tavlan. Det är inte min dator. Ja, det är din dator som har problem. Inte ni andra, ser ni tavlan? Ser ni min skärm? Ja. Ja, vad bra. Så 3 gånger 10, vad blir det? 30. 30, jättebra. Vad blir det? Utan min räknare. Är det 4500? Nej, inte riktigt. 4500. 45. 50. 45,000. Ja, det är så. 45,000. Oj. Säg mikrofonen. Okej. Vad gör man då? Om ni har 10. Och då skriver man bara. Ja. Ett siffra. Säg mikrofonen. Tack. Okej. Och här. Om ni har 3. Så skriver ni 3. Okej, då har vi 280 gånger 10, då har vi 280 och sen vi har en till nolla där, så skriver vi 0 där, så 2800. Väldigt lätt. Okej. Nej, det är inte 100, men det är någonting med 100 ändå. Så 6 gånger 800. Men ni kan tänka er att ni ska multiplicera 6 med 8. Så 6 gånger 8 är 48. Och sen vi har 2 nollor. Så skriver ni 2 nollor. Så 4800. Okej. Okay. Frågor. När ni pratar med mikrofon. Frågor. Nej. Det var jätteenkelt, va? Nej. Ska vi titta på division? Division med 100 och 1000. Så till exempel vi har 100. Vad blir det då? Precis.
30, 8. Därför att vi har en nolla där. Okej? Vadå? 40. 40. Kasihkan där, ja. Jag får ta det bara. Nick, kan du förklara? Okej. Om du har, jag ska förklara, jag ska ge ett exempel till. Till exempel. Okej, 5600 dividerar med 10. Du har en nolla här. Du tar bort en nolla där. Och du tar bort en nolla där. Okej. 560. Men om vi har två nollor här. Du måste ta bort det också. Två nollor där. Så har vi 56. Ja. Okej. Frågor? Frågor? Nej. Nej. Okej. Nu ska vi titta på överslagsräkning. Nej. Avrundning, förlåt. Stäng mikrofonen. Avrundning. Stäng mikrofonen, är ni snälla. Okay. Avrundning. Det har någonting att göra med att vi ska runda av. Till exempel, vi har 6839 till exempel. Den där är talet som vi har, vi kan avrunda den till tiotal. Vi kan avrunda den till hundratal och tusental. Okej? Och avrundningen, ni ska titta på om det är fem uppåt. Hundratal. En gång till. Om det fem uppåt, ni måste avrunda upp. Okay? Om det är 0 till 4, ni måste avrunda ner, om man säger så. Avrunda ner. Okay? Vi ska titta på den här. Tiotal, det betyder vi ska titta på 39. Okay. Så 39 är närmare 40. Det måste vara 6840. Alla fattar. Tiotal, vi pratar om 3 är ju tiotal. Just det, ursäkta. Vi tittar på 39. Jag en till. Nick, please prata med Jussi att stänga mikrofon. Okej, okay. Jussi, kan du stänga mikrofon? Bara, vänta lite. Okej. Okay. Ni kan bara sätta på mikrofonen när ni pratar. Okej, så att det blir inte för mycket. Yes. Så sex, den här är 30, 39, den närmare 40. Tiotal betyder vi har 10, 20, 30, 40,
50. Fattar ni? Okej, okay. 39 är närmare 40 än 30. Okej. Okay. Okay. Hundratal. Vi ska titta på hundratal, det är 8. Och 839 är närmare 800 än 900. Okej. Okay. Så hundratal betyder vi är 100, 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900. Och 839 är närmare 800 än 900. Det är därför att vi skriver 800 där. Okej. Okay. Tusental, det betyder vi ska titta på tusental, 6000, 800, det är närmare 7000. Alla fattar? Ja. Va bra. Ja, ja. Ursäkta, kan du... andra exempel. Ja, vi tar ett till exempel. Okay. Men hundratal, varför 800 samma tal? Varför 900? Varför inte 900 menar du? Den okay. 6, om du tittar på 800, om du tittar på den här, 839, är det närmare 800? Eller närmare 900? Närmare? 800. Okej, 800. Om jag har till exempel 800. Så till exempel den här 853. Det är närmare 900 än... Okay. 800, så blir det 900 istället. Ja, förstår. Alla fattar. Oj. Om du kan talet 6850. Ja, det är exakt samma. 6800 som innan, om det är 5, om det är i mitten, ni måste göra den högre upp. Okej? Okay? Om det är i mitten. Okay. Yes. Frågor? Okej. Okay. Vi tar en till. Okej. Tiotal. Vad blir det? 40. Är det 50? 40. Nej, 40. Då blir det 7000. Därför att om du har 40 här och det är 50. 45 är i mitten, va? Så det är närmare 40. Okej. Okay. Hundratal. Sju tusen sexhundra. Jättebra. Stäng mikrofon direkt. Okay. Om ni sitter med någon, kanske ni ska gå till olika rum så att ni ska inte äka. Okej. Okay.
procentar. Ada 8000. De 8000, jättebra. De närmare 8000 än 7000. Jättebra. Jag går över lite tiden. Jag har någonting att vi ska gå igenom sista. Överslagsräkning. Okay. Det här pratar vi om ungefär. Okay. I avrundning så berättar jag till vilken ska ni avrunda. Men överslagsräkning ni bestämmer. Till exempel på Vili säljer de till exempel 74,90 kronor per kilo. Och det är ungefär. Ja, det är ungefär 75 kronor. Är du med? Per kilogram. Är du med? Ja, det spelar ingen roll. Den som överslagsräkning är att det ska vara jättelätt att räkna. Okej? Okay? Det ska vara väldigt, väldigt lätt att räkna. Till exempel den här. 19 plus 43. Vi ska räkna den så att det blir lätt. Så 19 kan jag. Det är ungefär 20. Är ni med? Och 43 är ungefär 40. Ungefär 60. Ja. Ja, precis. Nej, men jag menar om du har, om till exempel du köper en vara till exempel som kostar 19 och sen en som kostar 43. Om du vill räkna utan miniräknare, då säger du att det här är ungefär 20, det här är ungefär 40, så det här är ungefär 60. Alltså ungefär, det betyder inte exakt. Okej? Okay? Exempel, vi har 715, så det är med 288. Och den här kan jag säga att det är ungefär 700. Och det här är ungefär 300. Jag glömmer så är det där. Och det måste vara ungefär, nej, förlåt, inte 400, 500. 400. Okej, alla fattar. Ja. Mm. Vad säger andra? Du förstår inte? Okej, vi tittar en gång till. Okej. Till exempel, du 7 multiplicerar med 42 till exempel. Okej. Istället för det är jättesvårt att räkna utan min räknare, så säger jag så här. Den här är ungefär 40. Så nu är det jätteenkelt att räkna. Det ska vara, ni ska göra så enkelt som möjligt så blir det jätteenkelt att räkna. Okej? Okay? Okej. Ja, så till exempel. Sista nu så att vi kan gå till nästa lektion. Kanske ni har nästa lektion. Okay. Ungefär hur många, hur mycket är det? 425, hur mycket? 400. Jättebra. 600. Och ungefär, nej, det är lättare att göra det. Den andra. Precis, den här. 100. Eller 90. Eller ni kan göra det till och med till 100 om ni vill. Okej, okay? Så blir det jätteenkelt att räkna. Alla fattar?
Vad bra. Så enligt planeringen, enligt planeringen så har vi till fredag. Om ni har inte börjat här den som ni gör, 7-32. Och sen uppgifter 1-126. Det är den som ni ska göra tills på fredag. Jättemycket redan. Så det är jätteviktigt att ni börjar så att det blir inte för mycket. Därför det fylls på. Varje gång vi har lektion, det fylls på. Så det är jätteviktigt att ni ska börja jobba. Ursäkta. Mm. Varför skrev du inte 85 till 100? Det går bra också. Det går bra. Det är inga problem. Det är inga problem, men kan vi skriva den? Ja, det kan ni skriva den till 100.